Han tycker om tecknad film och kan imitera Scooby-Doo. Kan ni göra en Scooby-Doo-battle? Var det du? Det var jag. Bra. Är det sant, Christian? Varför har du aldrig sagt det här? För att jag sparat det till att du skulle komma till showen så att jag kunde få se din bil. Ja, underbart. Var det någon som kom fram och sa, du gjorde pappas röst där. Oh, I love you. Får det bli så här lite vimsigt? Hej, vi är syskon.